Åka. This is life, this is life. Jag skrattar mig lycklig varje dag med mina barn. Och jag känner mig som världens bästa mamma. Nämen. Nej, oj. Smidigt. Vad har du gjort? Ska inte du ut med din kompis? Nej. Gör du för mig? Ja. Det är lite som man säger till barnen på julafton. Vad säger man då? Det var gött. Ni sa någon snälla barn. Ja, jag lår att pappa och köper tidningen. Ja. Du ljög för mig! Ja. Varför får jag nu detta? Det är mors dag.
överallt borta. Aja baja, är ni här? Är ni bakom hörnet där? Leta, leta.